Hej! Idag ska vi titta på ordföljd. Ordföljd betyder i vilken ordning orden kommer i en mening. Och jag ska ta exempel med vanliga meningar och jämföra med ja-nej-frågor. Så vad är ja-nej-frågor? Några exempel. Ja-nej-frågor. Exempel 1. Bor Kalle i Sverige? Och då kan vi svara ja. Det är sant. Kalle bor i Sverige. 2. Kommer Kalle från Kina? Nej, Kalle kommer inte från Kina. Är Charlotta gift? Ja, Charlotta är gift. Talar Charlotta somaliska? Nej, hon talar inte somaliska. Så, ja-nej-frågor är frågor som vi kan svara ja eller nej på. Då kommer exempel på ordföljden i vanliga meningar och ja-nej-frågor. Så en vanlig mening är: Kalle bor i Göteborg. Kalle bor i Göteborg. Nu ska vi göra en fråga av den här meningen. Då gör vi så här. Bor Kalle i Göteborg? Och ett frågetecken. Så vi ser att bor har flyttat till första plats. Kalle har flyttat till andra plats i meningen och punkten har blivit ett frågetecken. Bor Kalle i Göteborg? Ja, det gör han. Ett till exempel. Amina talar somaliska. En vanlig mening. Nu ska vi göra en fråga. Talar Amina somaliska? Frågetecken. Så talar har flyttat till första plats. Amina till andra plats. Och vi har fått frågetecken. Talar Amina somaliska? Ja, det gör hon. Exempel 3. Eva är fotograf. Vi gör en fråga. Är Eva fotograf? Frågetecken. Så är har flyttat till första plats. Eva till andra plats. Och punkten har blivit frågetecken. Är Eva fotograf? Nej, hon är inte fotograf. Så lite grammatik. I en vanlig mening så har vi person, alltså person. Vi har verb och det slutar med en punkt. I en ja-nej-fråga så har vi verb, sen person och vi slutar med ett frågetecken. Så i en fråga har vi på första plats verb, andra plats person och sist ett frågetecken. I en vanlig mening har vi
först person och sen verb. Så när vi gör en fråga så flyttar verbet till första plats, person till andra plats och punkten blir ett frågetecken. I svenska är ordföljden viktig. Det är alltså viktigt i vilken ordning vi sätter orden i en mening. Och när vi pratar om grammatik kallar vi ordningen för ordföljd.